Det finns inga snabba fixar som klarar huvudräkning eller fixar överslagsberäkningarna. Det finns inte fem snabba knep som klarar det. Nej, det är hårt arbete som gäller. Och hela min serie vänder mig till just de som studerar för högskoleprovet och förstår att man måste jobba hårt. Jag gör tre videor om detta. Den första, den här delen, den handlar om de baskunskaper man behöver skaffa sig. De andra två delarna, det är några olika aspekter på hur man räknar. Det här är arbetsamma videor, så häng med. För att göra överslagsberäkningar är det en del kunskaper som man måste ha. Och jag kallar de här för måste-kunskaper. Det är sånt som man ska kunna i huvudet utan att behöva räkna särskilt mycket. Och jag börjar med multiplikationstabellerna. Och det räcker inte med tians tabell som man lär sig på de lägre stadierna. Jag tycker att man måste kunna 12 gånger 12. Och det är faktiskt en fördel att kunna multiplikationstabellen för upp till 20. Och utöver multiplikationstabellerna så behöver man kunna lite mer. De vanligaste kvadraterna. De som jag vet jag har stött på i högskoleprovet, det är 15 gånger 15, 16 gånger 16, 20 gånger 20, men den är ju lätt, det är ju som 2 gånger 2, 25 gånger 25 och faktiskt också 32 gånger 32 som blir 1024, det är 2 upphöjt till 10. Sedan bör man kunna primtalen. I högskoleprovet maj 2021 så var det en klar primtalsuppgift. Jag har gjort en video om primtalen och jag lägger ut en länk till det i den här filens beskrivning. Och för övrigt så lägger jag också ut en länk till några multiplikationstabeller som man kan ladda ner. Det fattas lite knepigt med primtal. Det är tal som inte är delbara med något annat tal än sig själv eller mät. Vilka är då primtal? Ja, det första primtalet är inte ett som man skulle kunna tro. Det första primtalet är 2. Det är bara att lära sig det. Det var en uppgift som man misslyckades med om man inte visste att det var 2 som var det lägsta primtalet. Därefter kom då bara udda primtal. 2, 3, 5 och så vidare. De här har man nytta av att kunna i alla möjliga sammanhang. Dels kan det komma frågor på dem. Men också när man gör förkortningar av bråk och i massa andra sätt när man räknar. Det tar några timmar att lära sig detta. Någonting som faktiskt är väldigt viktigt att kunna, det är massa uppgifter på DTK där de frågar, är det här 5 av 6 som gör si eller så, eller är det bara 3 av 4? Man bör kunna de här direkt i huvudet. Jag har gjort en tabell här som kanske är lite svår som behöver förklaras. Här har jag då massa tal att dividera med. 2, 3, 4 och så vidare. Och här står det 1 genom då 2. 1 genom 2, det är ju en halv. Sen kan man inte längre. Men 1 genom 3, det är 0,33. 2 genom 3, 0,67 och så vidare. Jag minns i några uppgifter har det varit med åttondelar. Det är 0,125, 0,25, 0,375 och så vidare. De här är det väldigt bra att lägga ner lite arbete på att lära sig. Och man bör kunna dem så pass väl så att man så direkt känner igen dem. Står det 0,8 då ska man veta att det är 4 femtedelar. Man ska inte behöva tänka så väldigt mycket. Här har jag skrivit upp några numeriska värden som man bör kunna. Såklart ska man kunna att pi är 3,14. Alltså det är inte exakt. Det finns inget exakt värde till pi. Det är decimaler som går i all oändlighet. Men att det är ungefär 3,14, det ska man ju kunna. Lustigt är att
egyptierna för kanske 3000 år sedan, jag vet inte riktigt, visste att ett väldigt bra närmevärde till pi är 22 sjundedelar. Och jag minns att det här var med på ett av högskoleproven. 22 sjundedelar, det är 3,1429. Jag kan skriva upp att en bättre approximation till pi, det är 3,1416. Så det är alltså något mindre än den egyptiska approximationen. Pi måste man kunna, och man behöver kunna att det approximeras av 22 sjundedelar. Det vet jag inte, men det var alltså en uppgift, det var ett snabbt poäng på om man kunde det. Man bör kunna roten ur 2, ungefär är den av 14. Det är väldigt matnyttigt, för då och då kommer en sån här triangel. Sida 1 och sidan 1. Och då är den här sidan roten ur 2. Med Pythagoras sats. Roten ur 10 är heller inte så dum att kunna. Den har varit med i några uppgifter. Och synnerhet kan det vara bra att veta att roten ur 10 på 3,16 här är faktiskt lite mindre än pi. De gillar ju att ställa sådana här frågor där man ska jämföra omkretsen av en cirkel med omkretsen av en rektangel eller diagonalen eller någonting sånt där. En sak till som man ska kunna, väldigt bra att kunna i alla fall, det är potensen av 2. Här har jag skrivit 1 och här står då 2 upphöjt till 1. 2 upphöjt till 0, det blir ju 1 såklart. 2 upphöjt till 1, det blir 2. Och så växer det. 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512 och 1024. Och det här är bra att kunna av flera skäl. Det är bra när man ska göra en del divisioner. Det är väldigt bra ifall det kommer en uppgift med ett talsystem som är 2 eller 4 eller 16. Kanske inte lika självklart att kunna är 3, men jag kan skriva vad 3 upphöjt till 1 är här. Det blir ju 0, 3, 9, 27, 81, 243. Jag tror inte att det går längre än så på högskoleprovet. Men har man lite tid och ork över så är det bra att lära sig 3 upphöjt till 1 också. Talet pi, det är intressant på väldigt många olika sätt. Den som orkar se hela den här videon får som avslutningsbonus en väldigt bra minnesregel för att lära sig massa fler decimaler på pi. Jag har bara den här grafiska bilden med. Men jag vill illustrera någonting om vinklar i cirklar. Det här är en rät vinkel. Och det betyder alltså att det finns 4 stycken sådana här kvadranter. Och den är då 25%. Det är en hel del pi-diagram där det är jättebra att veta att den här är 25%. Men det kan nog de flesta. Här har jag ett annat trick. Och det är att om jag har ett pi-diagram med olika sektorer så jag ska uppskatta hur stora de är. Då gör jag en radie där som jag kallar för R. Så sätter jag min linjal här som jag markerar. Och drar den hit till där den skär cirkelbågen. Och så då sträckan R. Det är ju lätt att markera på sin papperslinjal. Då kommer den här vinkeln att vara 60 grader. Inte bara ungefär 60 grader, den är exakt 60 grader. För det går 6 sådana här tårtbitar på hela varvet. 6 stycken, det innebär att en sjättedel av detta är alltså då 16,7%. Så en vanlig uppgift det är att man ska identifiera ett pi-diagram. Och så vet man lite procenttal för lite olika saker som är inritade i diagrammet. Då kan det vara guld värd att veta.
att 16,7% det är den här tårtbiten. Här kommer min bonusinformation. Pi är ju ett mycket märkligt tal. Det har oändligt många decimaler, det upprepar sig inte. Det finns inget mönster i siffrorna. Det kan vara kul att veta ändå de första decimalerna på pi. Och då har jag den här minnesregeln. How I wish I could enumerate pi easily. Hur många bokstäver är det i varje ord? Jo, det är 3. 1, 4. 1, 5, 9, 2, 6. Och så ett decimalkomma där. Och så står det då pi här med 7 decimaler. Det här var bonusinformation som man kanske inte kommer att ha så mycket nytta av på ett högskoleprov. Ja. Tack för att du tittade så här långt. Det kommer som sagt 2 videor till. En med inriktning att snabbt beräkna uppgifter där man faktiskt vet att det finns ett exakt svar. Och därefter kommer det en med inriktningen att göra snabba beräkningar för att hamna på ett ungefärligt svar. Det är mest tillämpbart på DTK. Återigen tack för att du tittade. Hej då!